Tjena, välkommen till Övrigt Glas, den svenska ölkanalen. Idag har vi krypit ut i lusthuset igen. Det är ganska nice att sitta här faktiskt. Och idag ska vi testa någonting från Eskilstuna ölkultur. Lite oklart, eller oklart är det inte. Det är alltså en fruktad IPA, tropisk, 6,5%. Fruktad, oklart. De brukar ha massa bra text här, men nu står det inte riktigt här faktiskt. Hur de riktigt har gjort den här. Så det är väl oklart om de har gjort en IPA och sen bara löda in någon frukt. Då borde det också ha stått i innehållsförteckning, vilket det inte gör. Så jag är lite oklart på hur den här har gjorts. Ja, den är uppenbarligen fruktad på något sätt. Spännande ska det i alla fall bli. Man kanske ska vara rädd för den. Ja. Då är den ju fruktad. Då den är ju fruktad. Du var ju rolig. Tråkig guldkapsyl. Nej, den satte sig lite. Den var inte så gul som den såg ut. Det var, ja. Väldigt gul i skummet. Sen sätter det sig. Typ. Nu. Den var jävligt hejsig ändå. Ja. Ja. Hejsig och snygg. Den här kostar 34,90 på Systembolaget. 33 ml såklart. 6,5% så har jag 15 i budobor. Den var tämligen söt då helt enkelt. Tar upp min fusklapp och säger... Den är nog 33 centiliter. Ja, vad sa jag då? 33 milliliter. Det står milliliter. 330 milliliter står det. Det står det, ja. Idioten jag. Innehåller kornmalt, vet man att havregryn. Havregryn. Det kanske för är... the haziness. Ja, fruktigt tropiskt, men åt det... Syrliga tropiskt. Och vilken frukt är det då vi hamnar på? Syrlig tropisk frukt. Ja, pineapple. Ja, lite. Det doftar i alla fall jävligt nice. Doft. Fruktig humle, aromatisk smak med inslag av mango, passionsfrukt, grapefrukt och örter. Ja, smak samma plus ananas. Så det kanske är ananas då. Oklar gul färg. Okej, serveras vi 8-10. Det har vi ungefär. Till vegetariskt, så är det just kött. Okej, okay. Ja, nej, men det blir bra. Och antäppsnittet står ju där. Det drar det på en gång. 3,43. 63 incheckningar, vilket är jättemycket. Finns tydligen på bryggeripubben. Jag vet inte. Ja, men det doftar gott. Ska vi köra? Tjena. Den här hade ju haft potential att vara en riktig jävla bomb. Men den är lite för tunn. Alla smaker finns där, men den är för tunn. Jättegod smakbalans och profil. Men sen Apex Light. Ja, men ja. Och de gjorde en så här zero-version. Ja, lite så. Nej, den är lite tunn. Men alla smaker är där. Den är jättefin och välbalanserad. Jättebra. Men det blir lite tunn. Fan, 6,5% fruktad IPA. Ja. Det här, alla smaker där. Det finns den här bäskan. Den sitter länge. Det är tropisk. Det är viss sötma. Eller fruktsötma, tropisk fruktsötma då. Men sen klappar det igenom lite. Det blir lite tunt i munnen och det sitter inte... Jo, väskan sitter väl ganska bra länge, men... lite tunt, men den är ju jättegod. Ja, den är supertrevlig. Ja, det är den. Jag tycker att det är... Vad sa du? 3,4 någonting. Det lät lite snålt faktiskt. Det är ju ingen toppbetyg. Hade den varit lite mer fläskig, då hade den ju varit... 3,43. 3,43. Nej, men det är ju snålt. Jag tycker att, visst, den är lite tunn, det är den, men den är ju inte dålig. Det är ju en 4. Ja. Det är det ju. Det tycker jag. Ja. Ja, men jag tror jag stannar där. För den är för... Allt finns där, men den är för tunn. Den här skulle vi ha haft... Tänk om de hade gjort den här... Ja, om den har varit 1% högre, 7,5 eller 8.
Då hade det inte varit en fruktad IPA, då hade det varit en annan kategori. Men då hade det här varit en tjosmiskare. Så vet jag, kostade 34? Ja, 34,90. Ja. Vi skulle kunna jämföra, då är det samma pris på den här som måsen. Till exempel. Det är bara en IPA när det är fruktigare då. Om vi hade, Hazen är ju lite fruktigare än om vi säger Stigbergets Amazing Haze då. Det ligger också i samma prissegment. Då köper jag ju nästan hellre den här faktiskt. För det är samma pris. Ish, plus minus några cent i ören. Några cent i ören. Mm. Nej, men den är trevlig. Men en fyra tycker jag den är helt klart värd. Mm. Synd att det blir lite tunt. Annars hade det varit riktigt grym. Nej, men det är bra jobbat. Bra jobbat, Eskilstuna Ölkultur. Jag blir glad av Jokern. Thank you.